I ljudfilen räknar jag ner här från 5 till 0. Men för att illustrera klipp ut och klistra in funktionen så finns det ett fel i den. 5, 4, 2, 3, 1, 0. Och det är just att 2 och 3 måste byta plats. Så för att titta på det här lite bättre så zoomar jag in 2 och 3. Observera att jag alltid markerar med svansen till höger. Alltså 2 är hela det här. 2 och 3 är alltihopa inklusive tystnaden på slutet. Och så zoomar jag in med att anpassa markeringen till bredden. Sen kan jag ta och markera 2 lite bättre. Så att jag får med alltihopa plus svansen på slutet. Och sen tar vi klipp ut. Och sen tittar jag på hela. Och sen behöver jag vara säker på att det är efter 3 som 2:an ska komma. Så jag lyssnar. 3, 1. Så den ska in här. Så ser jag att det är något litet där som börjar när jag säger 1. Så då låter jag det vara kvar. Men jag ställer mig precis före. Och sen tar jag klistra in. Och så kan jag anpassa hela projektet till bredden. Avmarkera, spola tillbaka och lyssna igen. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Så, enkelt klipp ut och klistra in. Om jag däremot skulle använda detta för att räkna ner i takt med musik till exempel, då hade det blivit alldeles för krångligt att använda klipp ut och klistra in. Då gör jag istället så att jag tar varannan här och tar ljudklipp, delar och skapar nytt. Svansen sist. Så tar vi den sista också. Vad som händer då är att jag får dem i egna spår här. För att vi ska se lite bättre så kan vi ta och minimera alla spår så här. Det spelar ingen roll var de ligger någonstans, utan meningen är att bara jag ska kunna flytta ljuden så här genom att dra i dess översta del här. På så sätt kan jag enkelt justera någonting i tid. Så om jag drar in ett musikspår och lyssnar. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Så pratar jag alldeles för långsamt här. Då kan jag justera min röst, så att vi förhoppningsvis får en bättre takt till musiken. Vi testar igen. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ja, den kom lite snabbt och den kom definitivt lite snabbt. Vi testar igen. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ja, kan jag fortsätta och göra det ännu mer perfekt. Men på det här sättet så är det mycket enklare att justera någonting i tid. För att göra det med klipp ut och klistra in är väldigt, väldigt svårt att hålla på med.